Då har vi urkrafterna på väg ut. Har du plockat bort något mer? Nej, ser ut som... Ja, det är väldigt lite med luft i däcken. De där slicksen. Ingen som vill börna. Ge publiken lite extra valuta. Djup koncentration i Robbans bil här till vänster. Robert Ur mot Niklas Westerberg, Norrköping. Kommer inte Robban också från Norrköping? Den där bilen är Ted, min kompis, pastorn, livrädd att den ska gå fortare än hans. Jag kan berätta att hon gör det. 12-18, 193,9 mot 13-13, 180.